Io spela Dota e bland. Även tv-spel. Lyssnar på lite musik, kopplar av. Det är mitt första år ju, så jag lär mig mycket under året. Så ja, jag har varit lite ur balans i vissa matcher, men jag lär mig hela tiden. Jag har lite tuff attityd, men det är bättre. Ska jag bli ödmjuk? Någon svaghet? Defensivt.